Oh, show Antec Anvia. Cool, jag är 3 på en show. Nej, 2 var det visst. Ja, med 3 sprider det nog ganska fort. Jag har aldrig provat det faktiskt. För jag tycker att sprider så fort ändå, så ser ingen anledning att ha det. Hopp! Aj då. Tja! Här är en. Vi skyddar B. Det är sniperkillen. Vi skyddar B. Short bacon. Så är inte ammo i min. Förlåt om det är hundar här. Jag vet inte, så jag skjuter dig. Hjärt. Okej. Okay. Oh. Here they come. All of them. What the fuck, är de 4? Nej. Shit, vad sämst. Han är taggad så. Han var inte där anymore. Är det någon här eller? Vi är nu. Eller bakåt till grunden. Det ser en röra sig. Men, nej. De är där de var förut. Hoho! Jävlar vad fort han dödade mig. Han sprayade rätt fort, hörde jag. Jag kan spara min bil. Oh. Yeah. Ja, du kommer att träffa ett skott på mig om du tror det. Kör jag fullspray på dig? Ja. De går för sen nu. Låt dem göra det. Nej. Du skyddar B så bra själv. Om inte snipern kommer. Snipern är bronsad. Ja. En är på bron mot mig. Tror jag. Eller var han nedanför kanske. Nej. Där borta är det en på gatan. Kanske inte kan se han. Nej. Oh fuck. Oh fuck. Don't shoot me! Oh shit, vad jag är taggad. En var under eller någonting. Var tror jag sniperkillen är igen? Bakom dig. Ja, där satt han. Aj! Ja, de dödar mig nu. Och dör de på bron, eller? Bara Sean som är på bron. Jag trodde att du skulle ta snipern så jag visar mig lite mer. Borde att han försöker skjuta mig på 100 meters avstånd med Sean. Han är aimbot. Jaså. När du börjar spåna i bilen så flög hans vapen omkring som är åsna. Och
Och han körde följspray mot mig på 95 meter och träffade en del skott. Han körde för han har scout nu. Jag är död. Fuck this shit in here och jag kan inte göra så mycket. Ja men visst. Nej, jag kan inte skydda. Deras sniper står och täcker. Akta bil, akta bil. Det var ju bara typ 10 sekunder kvar. Hade du inte ens några granater? Jag kommer inte så jag kunde kasta för hans sniper stod ju bredvid. Du vet, de studsar på sina väggar. Vissa osynliga väggar. Oh ja, never mind. Sexa sniper. Här kommer de alla tre i samma bil. De droppar. Det är lugnt. Jag såg alla tre i en bil, säger du. Jag tyckte jag såg tre namn. Obvious not. Eller såg han av tidigare. Det kanske bara var två. Hade de varsitt item? Bra. En sniper. Eller en bounty menar jag. Oh! Antingen kom bakom. Han går mot droppet nu. Jag försökte typ sneaky droppa. Item där, där är car spawner, vi spawnar där. Jag lollade att jag fick den med granat eller? Det var så svårt när han stod helt stilla. Men han så pro att han till och med stod stilla när det kom med granat. Ja. En kommer i bil nu. En uppe på det höga taket mitt emot. Ja, man, kan han dö eller? Han där är tägad. Jag tyckte jag såg en på det vita taket. Nej, han har lämnat. Back up. Spånar. Aj. Oh fuck, I'm so dead. Han är taggad. Jag är död, jag är död. En bodyguard. Vart spånar han?
North. Här kommer deras nya teammate. Han åker mot dig. Borde tänkte bli skadad av min granat eller? Nu kommer han. Kom igen nu, ta honom.